sommarpratare som vi inte tyckte var någonting att ha. Men det spelade ingen roll, för vi hade ändå ingenting att säga varann. Så det var ett bra avbräck mot den kompakta tystnaden, och jag trivdes ganska bra med den. Och på håll från en bro såg vi Nackamasterna försvinna in i mål. Undringar